tillfälle, men jag tror jag ska börja spela som kompisar. Jag dött nu i formen. Världens bästa mentor. Worldwide. Det är alltså Kaxton Jokke ni ska få lyssna till här. Välkommen! Ja, vem har vi här? Hej, vi har Kevin här. Jag är domare för Korpen Stockholm. Och jag är också en fotbollstränare. Vad tyckte du om föreläsningen? Jättelärorikt. Där vi får gå igenom mycket tekniker, hur man kan vara som en bra ledare. Och vad skillnad på en ledare och en chef är, till exempel. Sen har vi också mycket lekar och sånt i själva föreläsningen. Som är aktiv, som en aktiv lyssnare. Du måste vara hela tiden lyssna på oss och går igenom i själva föreläsningen. Jättesnäll. Tusen tack och lycka till. Tack så jättemycket. Tack. Hej, vem har vi här? Det är Hussein Hachi från Borlänge. Härligt. Vad tyckte du om föreläsningen? Föreläsningen var jättebra. Jag tyckte det var både roligt och mycket inspirerande också. Och det var jättekul att ha det här hemma. Är det någonting som du tar med dig i ditt ledarskap till Borlänge? Ja, det har jag tänkt faktiskt. Och jag har lärt mig mycket också under halva föreläsningen som du gjorde till oss. Och där det handlade mycket om hur man blir självständig, hur man ska tänka och hur man ser upp till sig själv så här först och börja med. Och det tror jag kommer ta med mig dit. Att vara ledare. Ja. Jättesnäll, tack. Ja, tack. Lycka till. Ja, tusen tack. Hej, vem har vi här? Isabel Kvist. Härligt. Vad tyckte du om föreläsningen? Jag tyckte det var jättebra. Allting du, Kaxton, säger är liksom så perfekt på alla sätt. Och allting är så bra och lärorikt. Man har fått lära sig allting från vad är skillnaden på en chef och en ledare. Och gravtypare i det. Och hur man bygger relationer. Allt från ögonkontakt till att man ska upp med ögonbrynen när man säger hej. Och... Vad har vi här? Här har vi Sara. Jag jobbar på Korpens förbundskansli och jag är ansvarig för Engagerad, vår förberedande organisationsledarutbildning för unga. Som vi har kick-off för idag, där Kaxton är med. Ja, härligt. Men vad tyckte du om föreläsningen? Dunder. Alltså, så fint. Alltså, du lyfte hela liksom, jag vet inte vilken våning vi är på här på Clarion Hotel, men alltså hela roofet har bara liksom så här flytt liksom upp mot himlen. Du ser alla som har varit här, alla våra 14 deltagare. Du har givit dem liksom nycklar, du har givit dem alltså du har givit dem en bit av dig själv. Go! Det är enkelt om hon är det. Det är enkelt om hon är.